Austero. Det här är en bild utanför kyrkan. Det här är en bild i kyrkan. En bild inuti kyrkan igen. Här kan man sitta. Sen har jag ett rum bakom där han står, eller vad det heter. Här är stammet. Här är hästarnas stall. Vi har gjort en staty till minne av Glens. Här är en bild utanför skolan. Här lärde man sig saker. Sovsal. Och sov ganska så tajt på den tiden. Sjukhus! Matsal! På den tiden åt alla i ett stort rum. Här är en bild på framsidan av själva klostret slash muren. Vi som har gjort filmen är Glenn, Elliot, jag och Ida Lind som är sjuk.